grämme mig i hjärtets stube indre, när jag tänker på din sockersöde mun. Din falskhet som har lockat mig i blinde, in till skipet blev stående på grund. Ejo. Malik Arabi aka Maliku. Ja. Personer blir dräpt och mister sin mor. Det jag säger är inte bara ett ord. Barna sitter och griner för mamman de mista. De vet aldrig vem som står på lista. De blir banka, de blir slått med spader, selv om det är över 50 grader. De får marker av vart eneste slag. De blir ju slått var eneste dag. Det ene barnet blir kastat ned en backe. Det andra barnet sitter med en brekt nacke. Folk lever i skog, de har inte ett hem. Men det är fortsatt ingen som hjälper dem. De spiser vad som helst och säger aldrig äsch. De har ju inte pengar, de lever utan cash. All den dritten som har skett borti där, mens vi tänker på stilen vår och klär. Tårer som bränner för dem. Hjärtor som bränner för dem. Tårer som bränner för dem. Hjärtor som bränner. Finns icke mat, finns icke dricke. Finns icke människor som törr och sticke. Alla blir skiti, alla blir slakta. Fordi det de manglar är all makta. De är så fattiga att de måste stjäla. De har aldrig mat som de kan dela. Aldrig gått på skola, aldrig lärt att skriva. Aldrig haft mat, aldrig fått en brödskive. De lever i örken och de lever i sand. De lever utan mat och de lever utan vann. Detta är inte tull, detta är inte något kudd. Det är faktiskt många barn som har dött. De blir skutt i armer, de blir skutt i lår. Barn blir behandlat som om de är 20 år. De blir alltid sjuka och smittar varandra. Detta är en tid som ingen kan förändra. Hjärtat som bränner.